Och har man en brist, nu är vi väldigt, håller inte i honom sådär. Så. Ja. Man får runda vart man vill, man bara man kommer över där på rätt håll. Ja, man får svänga. Börja på vilken sida man vill. Nej! Nu ska vi hoppa elitmässigt. Ja, jag är redo. Din debut på min kanal. Ja, det är jättebra. Hallå, Emily. Vill du fucka upp min kanin? Nej, jag kan inte. Hej! Och nu ska vi filma en till kanin-challenge. För den förra som vi gjorde när vi hade Elisea som gäst blev jättepopulär. Och vi tänkte att vi gör en del två nu när vi har Ella Kylberg här som gäst. Och hon kommer då att köra med Molly. Ja. Och för er som inte vet det så är det Vildas syrra. Och TikTok. De är inte jättelika, men de är helt syskon i alla fall. Och det här är halvsyskon. Ja, han är halvsyskon till båda. Ja. Men då ska Ella hoppa med Molly. Mm. Och jag har Vilda den här gången. Och jag har TikTok. Ja, Ida kör med TikTok. Och som vanligt kommer vi ha tre stycken utmaningar. Det första kommer vara att vi ska hoppa både längd och höjd kombinerat. Det kommer vara ett långt hinder som, alltså längs på längden hela tiden successivt. Men samtidigt kommer det höjas på höjden. Ni kommer fatta sen när ni ser. Mm. Och när hindret är över 60 cm högt. Om någon kommer så långt, då blir det 5 försök istället för 3 försök. Mm. Och sen så har vi även den andra utmaningen, det ska vara en agilitybana. Mm. Och då är det samma 3 kaniner som ska utföra den. Och det sista, vad var det? Det var att vi gör som olika markeringar med bommar. Ja, och där ska kaninen springa mellan en och gå mellan en. Och sen så får de andra bedöma hur man gör, för man får inte ta för mycket i kaninen och så vidare. Men man får såklart inte vara elak och bara nej, det där är inte godkänt. Nej. Även fast det är jättefint. Nej, men precis. Så vi kommer såhär, där ska man gå, där ska man springa, där ska man jogga. Alltså det är lite dressyr kan man säga. Men vi ska börja med höjden och längden. Yeah. Så vi kör! Nu strör du hinder på 30 cm högt. Vi har inte mätt hur långt det här är, men vad kan det vara? 25 kanske långt. Så vi börjar bara så. Varsågoda! Ida tipptopp. Klara på första. Sen har vi Ella och Molly. Varsågoda. Klara också första. Då har vi Emily och Vildas första försök. Varsågoda. Ida, Vilda. Bra. Hon klarar också på första. Nu kommer vi länga en till på höjden. Så blir 40 cm högt och så länge vi längden. Och jag tror den här hamnar på någonstans vid 70 då. Mm. Så vi kör. Så nu då hindret 40 cm högt och 70 cm långt. Varsågoda. Tack. Och sen så länge vi med lägga till hinder såklart. Rivet i första. Andra försöket. Ja. Bra, klarat. Okej, varsågoda. Nu är det Ella och Molly. Klarat i första. Nu har vi Vilda och Emily. Nej. Rivet i första. Ja. Det är inte rivet, mellan tramp. Nej, men det heter... Failat i första. Okej, nu är andra försöket. Klart det andra. Jo. Nu har vi lagt till ett hinder så att nu är det 75 cm. Som ser det är längt väldigt lite. Men, och nej, nu är det var 78 för. Nej, det är 70 innan och nu är det 75. Och sen så höjden ligger just nu på 50 cm. Så Ida tipptopp kan köra, varsågoda. Nu är du snäll, Ida. Nu ska TikTok och Ida köra igen. De halkade så han gjorde en solklar rivning. Varsågoda! Tack! Nej, vill de. Ja. Bra! Klart det andra. Ella och Molly, varsågoda! Tack! Som inte kör så mycket. Första försöket. Molly bara nej. Se om Molly fattar vad hon ska göra. Jag kan tillägga då att Molly och Vilda är ungefär 1 år yngre än TikTok, så de är inte alls vana vid att hoppa så här långa och stora hinder. Det kan man också göra. Okej, det där var... Rivet i första. Ja, nej, mellan... det var inget försök. Nej, det där gills faktiskt inte. Nej. Okej, det gills, för jag kom på att vi gjorde att det gills när Vilda gick emellan och hoppa. Ja. Så det där var ju typ samma sak. Att hon gick emellan och gick iväg. Goda. Om man har den här och han är väldigt typ på lida mig också. Kom igen nu. Visa att du är bättre än TikTok. Nej, okej. Men du ska inte göra så. Hon bara, jo. Okej, nu har de 1 försök kvar. Eller blir de utslagna? Jag ska inte säga så mycket Vilda har inte kört den. Kom igen nu Molly. Nu har jag tror faktiskt att TikTok redan har vunnit. Tänk att visa TikTok versus Vilda. Jag hjälper. Och där var de ute. Oj, svidigt. Då har vi Emily och Vildas första försök.
Varsågoda. Hej Vilda. Ja. Fint. Emily och Vildas eller andra försök. Jag varsågoda. Bra. Då har vi Emily och Vildas sista försök. Varsågoda. Kom in Vilda. Nu är det där hindret alltså 60 cm högt och vad var det? 90 långt. Så att vi får se om det här går. Ni är bara köra! Tack. Och de har bara 3 försök istället för 5 i och med att jag och Ella är utslagna. Pep talk. Nu kör de sitt andra försök, väldigt nära där första. Nu har vi då byggt om till en agility-liknande bana. Här gäller det att ha så lite fel och att det ska gå så fort som möjligt framförallt utan att man såklart ska hålla på att stressa kaninen. Det kommer börja på den där ribban som hindret heter. Det är väldigt, liksom det är på elitlängden men alltså den är på längst ner. Sen ska man springa fram till den här presshänningen. Kaninen måste gå över hela presshänningen, den får inte vika ut, den måste över hela. Och den måste över det här planket som ligger längst ut. Det är väldigt bra markering. Sen kommer man här i svängen. Man ska få upp kaninen på hinken. Försöka hoppa upp där. Man bara håller på tills man får upp kaninen. För det här går ju som sagt på tid. Sen så räknar de då som står och tittar. Så ska kaninen stå där i 3 sekunder. Då räknar de. Sen direkt ner. Sen står det en liträcke där. Som kan vara väldigt svårt. Men då ska man på det. Sen kommer de till det där. Och då ska de, man får välja om man vill ta den vägen. Eller den vägen. Genom det där hinderstödet. Sen genom det hinderstödet. Sen har vi bara en parkbänk där utan något stöd eller någonting som de får gå eller hoppa över så länge de inte river den. Vi bytte ut hinken mot en Atlas 20 för vi kom på att den där hinken är typ för liten för tipptopp att stå på. Samma sak gäller. Vi kör rida tipptopp första omgången. Så är pressningen. Hoppa över, men det får de göra. Känner ingen stress. 1, 2, 3. Han ska hoppa ner själv. Du kan inte ha så där dålig kaninhantering. Det blir anmäld. Lite räcke, bra. Ska de igenom. Här gäller det att man är bra med kopplet. Ramlar de där, då blir det ett fel. Bra, spring nu då. Bra! Då har vi Ella och Molly. Varsågoda! Bra. Nu gäller det att man måste vara snabb i och med att tipptopp inte hade något fel. Och ska man komma om då är det bara tiden som räknas. Men han är ju mycket mer världsvan än vad både Vilda och Molly är. Så att tipptopp har alla förutsättningar. Om han tar det här nu då har vi den. Ella gör det lugnt och fint. Om någon annan vinner sista, Emily. Då kan vi ju köra. Nej, du kan inte börja räkna. Hon måste stå still på transporten. Mm. Alltså jag kom på det nu. Vi skulle ha lagt på någon filt eller något. Vi får göra det inför finalen. Ja, vi lägger på det inför finalen. Ett, två, tre. Godkänd. Och så nu ska de upp på ett elithinder. Och Molly vill. Molly kan vi tillägga också. Jag hoppat 60 i höjd förut. Så att det är inte så att det är första gången. Hon var 70 i höjd, satt där. Ja. Ett fil. Med ett fel än så länge. De tar samma väg som vi. Jag tror att den går snabbare. Jag tror inte spelar någon roll. Det här borde väl hon vara bra på. Ja, eller det borde hon lärt sig. Och så där måste man ha bra koppelhantering. Så att man inte fastnar. Och man bra. Drar ner hindret. Och så fort över den där. Bra, hon klarar det. Så ett fel. Då har vi Emily och Vilda som ska köra den här banan. Varsågoda. Och vi tänkte alltså lägga en filt på transporten efter finalen, eller när det blir final sen. För att... Och Vilda tvekar ganska mycket, hon vill vika ut. Men nej, hon är nära alltså. Det tar lite tid men hon kommer över till slut. Nu springer de mot transporten och hon vill inte vara med. Hon går upp. 1, 2, 3. Hon var det var Vilda starka sidan. Nu kommer de till det här eliträcket. Och det klarar hon galant. De står på noll fel än så länge.
de tar en stor kurva runt till det här, de här tunnlarna kan man säga. Sagt här gäller att ha bra koppelhantering. Vilda som är väldigt liten och smidig också tror jag är bra på det här. De har kommit igenom första, men Vilda vill egentligen... Nu kommer de till... Nu har de kommit igenom hela här. Nu är det bara den ensamma packning som är kvar och där går de igång. Goda! Nu är det omgång två och vi gav tipptoppet fel sen för att Ida lyfte faktiskt ner honom från transporten och han måste gå ner och upp själv. Nu har vi lagt på även en filt där för att det inte ska bli lika halt för dem. För det var lite... Ett, två, tre! Han ska ner själv. Bra, det där var inget fel. Vi får fixa filten sen bara till nästa. För nu går det... Mycket tid som står på spel. Tipptoppen snäll som väntar på Ida. Bra, spring då Ida! Oj, det där blev... Ett fel till Ida. Då har vi Ella och Molly, varsågoda! Vi skulle tydligen köra tre omgångar så det här blir så här... Ett fel. Nej. Jo, de rev. Rev hon? Ja, i första. Okej, då har de ett fel. Du Ida, ni kanske kommer... Fast hon lär nog doppa lite. Så Molly säger om det där. Hon bara, oh vad mynt det var. Ett, två, tre. Godkända. Kom igen, Molly. Jag har faktiskt råd att förlora den här om vi vinner nästa. Vad var nästa nu igen? Det var lydnad. Exakt. Ja. Ella väljer att lyfta, och det får man göra, men det blir ett fel. Så nu har de två fel, totalfel. Eller tre. Ja, tre totalfel, men två från den här omgången. Sen är det en final. Och då blir den tredje omgången, ska det vara mellan de två som ligger bäst till då? Ja, det blir väl typ på Vildagård. Ja, det blir på Vildagård. Hon var inte så, hon hade ingen marginal på schacket direkt. Kom igen nu, Molly. Hur kan du ut? Vilda blev jätteseg där inne, jag bara... Kom igen nu! Spring! Hon bara, nej jag tänker inte springa. Bra! Två fel! Emily och Vildas, andra omgång. Varsågoda! En, två, tre. Godkänt. Snälla, vi vill att jag ber dig. Yes. Skadeglädje! Snälla, Emily har dålig koppelhantering. Snälla, Vilda. Riv den där. Du vet ju att du kan det. Ett fel! Då final och till finalen så har vi Ida och Tipptopp och jag och Vilda. På Vilda har ett totalfel och Tipptopp har två. Och det är nu det avgörs. Vi kanske inte behöver göra på tiden, det kan klara sig på felen. Okej, varsågoda Ida och Tipptopp. Om du nollar nu så ligger de väldigt bra till. För de är väldigt snabba jämfört med de här, jämfört med Vilda. Nej, upp på den delen. Vi går av. Går ni av? Jag har då gått av med Tipptopp för att, ja. Jag tror inte vi har någon större chans mot Vilda som helst. För smidig. Kom igen nu, förlora inte. Kom igen Vilda. Snälla Vilda, blå på el. Hon behöver komma igen. Två, tre. Min kanin är för spridad. Vi behöver egentligen inte filma henne för hon har redan hunnit. Det är ju 2 minuter som totaltid. Nej. Det är kvar. Kom igen. Så där får du inte göra, Emily. Jo, det får man. Snälla riv. We have a winner. Jag och Vilda var de lyckliga vinnarna i agility-grenen. Alltså jag har ju Ida vann ju första och Molly och Ella ligger lite efter. Jo. Men vinner de den här så måste vi göra en utslagstävling. Det här är i alla fall en bana, det här kommer också gå på tid om vi ska utse en vinnare också. Ja. Att man går in här, så går man över den här första bommen, så ska kaninen gå
Man ska ju alltså gå lugnt. Och man ska ju försöka inte få något stopp heller. För det tar ju bara på tiden. Så går man fram till den här bommen. Precis när kaninen är över den här bommen med båda bakbenen. Då ska man göra halt. Stanna här alltså. Sen ska kaninen springa. Ända hit. Alltså då ska man springa så fort man kan. Utan att stressa kaninen såklart. Och direkt när den är över den här bommen. Så ska kaninen stanna. Och det är vi som tittar då som avgör. Och tycker ni att vi har fel bedömt så är det bara att kommentera. Men vi ska göra så rättvist vi kan. Så Ida tar upp tipptoppen först. Och man får inte ta för hårt i kaninen. När kaninen står still. Då måste man typ ha så här släppt kopplet. Så man inte håller helt spänt och håller fast den. Då har vi Ida tipptopp. Varsågoda. Nu ska hon då gå lugnt. Han ska inte springa. Vi börjar på marken. Så lugnt och fint. Lugnt. Nej men inte bromsa. Så måste han över den där bommen. Och stanna. Släpp kopplet. Bra, godkänt. Spring. Nu får de springa så fort de vill. Och sen ska de göra en bra halt. Släpp kopplet. Godkänt. Ja, okej, då har vi Ella och Molly. Varsågoda. Och den här grenen gör man bara en gång och då räknar man på tiden. För det här går också på tid. Man ska ändå inte springa när man ska gå. Ska vi se, då ska de... Jag tror Molly kommer väldigt bra på att stanna och gå i alla fall. Ja, det här med att gå är något. Tiden är. Nej, det har lite brunstproblem med att komma över första bommen. Va? Jag tror vi vill att de är. Men det här går ju på tid, vet du. Du tittar på väldigt snabba. Och stanna. Och du släpper. Godkänt? Då är det bara fortsätta. Spring hela vägen och sen så stanna bakom bommen. Stopp! Godkänt, bra! Godkänt. Då har vi då räknat, och det var faktiskt Molly och Ella som vann, för de hade 13 totalsekunder från när de gick över till de fick godkänd stanning. Så. Ja. Ida och Tipptopp hade 18, och jag och Vilda hade, vad hade vi? 20. Vi hade 20, så Vilda var faktiskt segast. Så att nu måste vi hitta på en utslagsgren, för nu ligger det lika. Nej, det är... Fast då kommer ju tippen vinna. Ja, vi får ta något som är, nej vi hittar på något. Vi hittar på någonting så får vi se vad vår finalgren blir. Nu håller vi då på att lägga upp finalgrenen och det är faktiskt en springtävling. Men man får absolut inte hålla på att hetsa kaninen. Och då är det två, det är som stafettaktigt. Man börjar vid den här, springer över den. Springer till den där bommen, som det inte fokus på. Så rundar man där, springer man över den bommen. Tillbaka på den här sidan över den, så är man i mål. Och den som gör här bäst vinner. Har man en då... Man börjar väl här, och så upp där. Och så runt, och så tillbaka. Och sen så runt. Nu har vi en ganska bra kaninhantering. Ida är något sämre. Vad heter det? Så, men skulle man göra någonting som vi andra ser som stressar kaninen eller som påverkar alltså negativt, då får man avdrag på 5 sekunder. Ja. För att det här inte ska bli, för att vi måste ju tänka på kaninernas komfort. På 9 sekunder. Men Ella, Tipptopp, nej Ella, Tipptopp, Molly och Tipptopp sprang båda på 7 sekunder. Så nu ligger de där två lika igen. Vilket betyder att det här blir utslagning, för nu blir final igen. På exakt samma grej. Och den som vinner det här, vet vad, den vinner hela challengen. Så att jag kan helt enkelt inte vinna, och jag vann förra challengen. Så att vi får se. Nu kollade jag resultaten och båda sprang på 6 sekunder, så de var en sekund snabbare båda två, vilket betyder att de måste köra en tredje gång. Nu kommer 5 sekunder. Så att det är bara att köra på, Ida. Resultat. Jag kan säga att den som vann var 2 sekunder snabbare än den andra. Det är du. Och den som vann var Ella och Molly! Då vann ni hela challengen. Grattis! Kuk! Så att nu har vi gjort...
Alltså, visst, Ida hävdar att det är fusk för att hon inte gick över exakt där. Men eftersom att hon gick ändå över mållinjen så spelar ingen roll vilken sida. Hon skulle bara springa på rätt sida. Ja. Och ingen bryr sig om vad det säger. Så nu stänger jag av filmen. Ida är en jättedålig förlorare. Men vi kan ju bara säga att du kom tvåa i alla fall. Ja. Jag och Villa kom sist. Fast det såg ljust ut efter agilityn. Men sen gick det lite åt helvete. Och sen gick Molly av. Hon är ju inte så snabb, Villa. Nu går Ida vägen till topp. Och nu så filmar jag, eller vad jag säger här. Ja. Nu så vill jag att, som ni gjorde förra gången, ni kommenterar olika utmaningar till nästa kanin-challenge. Så kanske vi kan bjuda in antingen Ella igen eller någon annan gäst. Jo. Och inte samma som vi gjorde förra med Elise och inte samma som den här. Så att, stort grattis till vinsten! Tack! Så här till nästa video. Hej då! Hej då!